God morgon och välkommen till Utbildningsradion tisdag. Fram till ungefär klockan 12:30 kan man följa våra sändningar här i ettan. Det kommer att handla om nationalparker, om Carl von Linné, om retorik, teknik och geografi och en hel massa annat. Och vi ska börja med nyheter med en repris av torsdagens direktsända Lilla löpsedeln, som bland annat berättar om ytterligare en seriefigur som precis som Lädermannen, Tarzan och Stålmannen har tagit steget från serietidningarna upp till filmduken. Vem det är, det kan Isabella Gryve och Pelle Törnberg berätta mer om. Och välkomna. Fantomen lever. Efter 60 år så är den gamla filmfiguren, den gamla seriefiguren, filmaktuell. Men först. Idag presenterar Rädda Barnen en undersökning om två mycket allvarliga siffror. Den ena siffran är 33. Och det är precis så många krig som just nu pågår i världen. Den andra siffran är 250 000. För så många av soldaterna i krigen är barn. En kvarts miljon barnsoldater utnyttjas i krig runt om i världen idag. Alla de är under 18 år. En del är bara 7 år. Det visar sig också att ju längre ett krig pågår, desto fler barnsoldater dras in och ju yngre blir de. Nu för tiden krigar många länder i tiotals år. I Liberia har det varit krig sedan 60-talet. Där har de flesta barn varit inblandade i kriget nu. I början kanske de bär mat och utrustning, men ju längre kriget pågår, desto farligare blir uppdragen. Ofta används de exempelvis för spioneri. För att exempelvis det beskrivs här hur barn skickas ut som alltså soldater då, som herdar. Alltså de låtsas vara herdar och ut och vallar boskap och sådär. Men i själva verket vad de gör är att de samlar in information. Men det verkar ganska farligt. Det är livsfarligt förstås. Skulle de bli påkomna så skjuts de ju på fläcken säkert. Det finns flera bevis på att man används för att upptäcka minor. Och att de då liksom, de är små och kan lätt krypa omkring och leta efter minor och sånt där. Det är ofta de fattigaste barnen som dras in i krig. De som måste tigga för att överleva. Och de som inte har föräldrar eller någon annan som tar hand om dem. Just nu pågår 33 krig i världen där barnsoldater är inblandade. Flest är det i Afrika och Asien, i länder som Afghanistan, Burma, Kambodja. Rädda Barnen försöker nu att höja åldersgränsen så att barn ska slippa bli soldater. Enligt FN:s barnkonvention är gränsen idag så låg som 15 år. Om 3 månader är det förhandlingar i FN. Tills dess räknar Rädda Barnen med att kunna påverka andra länder. Det finns ju nationella åldersgränser i ungefär hälften av världens länder. Vilket vi också tycker är konstigt. Men alla länder borde ju ha en lag som säger hur gammal man får vara för att vara soldat. I Sverige har vi det, men som sagt inte i kanske hälften av världens länder. Men sen borde det också finnas ett internationellt förbud. Va? En internationell lag som förbjuder barn för att bli soldater. Och det finns inte? Den finns, men den säger bara 15 år. Och det är alldeles för lågt. Så att vi jobbar hårt på att den åldersgränsen ska höjas till 18. Nu våra korta nyheter, och de börjar i Afrika. De skjuter mot varandra i gränstrakterna mellan Zaire och Rwanda. Zairiska soldater och rwandiska soldater skjuter och människorna flyr. Över 200 000 flyktingar i ett flyktingläger tvingades häromdagen att fly därifrån sedan olika soldater skjutit in i lägret. Många är nu rädda för att det kan bli ett stort krig i den här delen av Afrika. Nu kommer nya regler för hur man får sommarjobba. Från och med nästa sommar måste alla 13- och 14-åringar ha minst 4 veckor ledigt i rad utan att jobba. Tidigare räckte det med 3. Dessutom får de inte jobba mer än 7 timmar om dagen. 15-18-åringar får jobba 8 timmar. De här ändringarna beror på att vi måste anpassa oss till EU. Hajarna är en av de fiskarter som har funnits längst i världens hav. Men nu tror man att vissa arter är hotade av utrotning. Därför har havsforskare och andra startat en Rädda Hajen-organisation i Birmingham i England.
Organisationen ska samla in pengar som ska användas till att ta reda på var hajarna finns. Och på fredag så är det premiär på en ny film med en mycket gammal figur i huvudrollen. Och så här har vi nog aldrig sett honom förut. Men vi har också träffat skaparen till Fantomen. Stop them. You're the only one who can. Fantomen är sig lik. Han hjälper de goda och slåss mot de onda. Och han får själv hjälp av sin vite springare och sin varg. Här är han på väg hem till dödskallegrottan med sin älskade Diana i sina lila trikåer. Men hallå, blå ska de väl ändå vara? Nej. I de svenska serietidningarna så har Fantomen blå trikåer. Men egentligen så ska de vara lila. För så är de i filmen. Men när Fantomen kom för länge sedan till Sverige så hade man problem att trycka den färgen. Och därför blev hans trikåer blå. Och på den vägen är det. As a boy I loved the stories of gods and heroes. Greek, Roman, French, Cassid. I was particularly fascinated with Thor, the Scandinavian gods, and all the heroes. Cassid, Roland, and the fandom came out of all that as a hero. But why a hero in tights? Why a hero in tights? Mm. It's a good question. I suppose I thought I was 20 years old living in Missouri. I didn't know jungles too well, but I knew there were a lot of bugs in the jungle. And maybe I thought the tights would keep the mosquitoes away. Jag frågar, läser ni Fantomen någon gång? Nej, jag gjorde när jag var liten. Men inte nu längre? Nej, det var länge sedan. Vad tyckte du om Fantomen då? Spännande, tyckte jag det var. Det tyckte jag. Även om man har trikåer? Ja, det är manligt med trikåer. Nej, Fantomen är liksom inte vår stil riktigt. Varför inte det då? Vi gillar mer att åka skateboard. Det gör inte Fantomen? Nej, han bara slåss och så. Ja. Fantomen är en gammal hederlig hjälte. Och en hjälte diskar inte. Men det var bra nära ett tag. I had a joke in the story of him trying to think of that as a family man doing the dishes, changing diapers, mowing the lawn. But he never did that. But I had a few days of drawings when he was just thinking about that. But the newspapers picked this up in Germany and France and elsewhere saying the Phantom, here's the Phantom washing dishes. No, I suppose he could wash dishes, but I never have had him do that. The Phantom's ideal is, or the oath that he swore, is to fight piracy, which stands for criminality of all kinds, injustice and cruelty. Because with television, we see what's happening in these tyrannies. And we see what injustice is, and much more so than we did 60 years ago. So I would think that he's more relevant now than ever. Just nu är vi mitt emellan sommaren och julen. Eller till och med lite förbi mitten, för det är färre dagar fram till julafton än det har gått sedan vi hade sommarlov och var på kollo. Men nu behöver inte kollo bara vara en sommargrej. I Stockholms skärgård så är det just nu höstkollo. Vi spelar in en musikvideo. Men det är låten på Oasis som är så tråkig. Så den är helt tråkig, vår musikvideo. Men det går inte att förklara. Vad skulle du göra om du inte var på kollo på lovet? Då skulle jag nog sitta hemma och kolla på tv hela dagarna. Det finns inget annat att göra. För de flesta av mina kompisar, de skulle åka bort någonstans. Det är kul att vi liksom får göra något roligt på lovet. Liksom. För annars skulle man inte göra någonting. Får man vara på med video så här. Och musik och så här. Teckna, det är jättekul. Jag ritar en soft gubbe. En soft gubbe, vad är det för något? Ja, det är en snygg gubbe. Typ.
Vad är det där för någonting? Vi ska Halloween snart och då tänkte jag att jag kunde göra någonting till den hästen. Jag gjorde bara någonting och då kom Patrik och sa, men det var ju utmärkt i Halloween. Vilka är barnen som får komma? Alla Stockholms skolbarn har möjlighet att söka och i och för sig så är det sådana som har sämre ekonomi, deras föräldrar som har förtur om det blir fullt. Men i princip så har alla de barn som har sökt fått plats utom de som då har sökt ridläger där det har varit för många sökande till antalet platser. Ibland på kvällarna innan vi ska sova så pratar vi lite hemligheter om killar. Så. Om man säger att du får inte berätta det för någon, då litar man ju på att de inte gör det. Då är man ju bara två om dem, men sen kan det ju bli tio liksom, om de fortsätter berätta. Vad tycker du om att det är så mycket tjejer här? Det är okej. Antar jag. Det är väl... Nej, det spelar inte så stor roll. Normalt sett så har vi 95% av vår verksamhet ute på sommaren och nu åtminstone 70% inomhus. Och det ställer större krav på ledarna naturligtvis när det gäller aktiviteter. Vem är det som bestämmer? Är det ni eller ledarna? Det är vi. Alla. Det är mest vi som bestämmer. Tävlingsdags igen. Vi är förra veckans mästare som tävlar för sista gången idag. Det är femman i Velanda skola i Trollhättan. Det är Sara som talar för dem och deras utmanare från Gotland. Femman i Stenkyrka skola. Och där tror jag att vi ska ha med oss Martina. Mm. Martina är med oss. Har vi din klass där också? Yeah! Välkomna Stenkyrka skola på Gotland. Har vi Velanda skola med oss? Yeah! Och Sara hörs bra också, va? Är Sara med oss? Ja. Vad bra. Ni får 300 kronor för varje rätt svar. Ni ropar skolans namn när ni kan svaret. Och ni väntar tills jag har frågat klart. Någon av klasserna har tvn på lite högt så att ljudet går runt en smula. Kan ni sänka bara lite grann så de andra i klassen hör. Men så att det inte går runt. Det redan nu var det mycket bättre. Tack ska ni ha. Första frågan, en bild. Den här mannen, näringslivsminister och ansvarig för energifrågorna i regeringen. Vad heter han? Velanda. Velanda. Vad heter näringslivsministern? Frågan går över. Vad heter näringslivsministern? Stenkyrka? Anders Sundström. Ja, men det är jättebra. Anders Sundström. Ett poäng till de nya utmanarna. Nu i höst ska han ha samtal med de andra partierna i en viktig energifråga. Vad ska de prata om? Velanda. Velanda? Kärnkraften. Ja, visst är det. Velanda skola. Nu ska vi se så jag sätter rätt här. Så har vi dem, ja. Velanda har ett poäng och det står 1-1 just nu. Så ska vi till nästa bildfråga. Anders Sundströms chef, statsministern Göran Persson, är ute och reser. I tisdags kom han fram till vilket land? Velanda. Moskva. Moskva, det stämmer det. Vänta slag. Vilket land var det? Vad heter landet? Ryssland, alldeles riktigt. Velanda, det står 2-1. Nu kommer nästa bild. Okay. Fotboll. Landslag ska spela mot Skottland den 10 november. Den här Göteborgsspelaren kommer med i matchen. Vem är han? Velanda. Niklas Alexandersson, det stämmer. 3-1 till Velanda. Sista frågan. Ett ord som ni har hört tidigare i sändning. Vi firar ju Alla helgons helg den här helgen i Sverige. Vad heter den här helgen i USA? Velanda. Halloween. Halloween! 4-1 till Velanda. Ja, som var med för tredje gången och får alltså inte vara med någon mer. Så att nästa vecka så är det två klasser som lottas ut att vara med. Så skriv gärna hit. Då skriver ni till tävlingen Lilla löpsedeln 113-95 i Stockholm. Så kanske ni får vara med. Tack Stenkyrka, tack Velanda. Tack. Vi ses igen imorgon i Lilla Aktuellt 6:15. Hej då.